De tyska styrkorna i Stalingrad kapitulerade den 31 januari 1943. Fältmarskalk Paulus har på några veckor måste se sin en gång så segerrika armé smälta samman i svält och sjukdom under den ryska offensivens övermäktiga tryck. Det här var krigets moraliska vändpunkt. 160 000 tyska soldater stupade och 90 000 blev krigsfångar. Och hemma i Sverige satte Stalingrad sin prägel. Det så kallade kappvändandet började. Många som hade hyllat Hitler tog nu fram idolporträtt på Churchill. De tyska förlusterna under Winterfeldtåget 1942-43 uppgick till nästan 1 miljon stupade soldater. Svenskarna i SS-division Viking som stred i Kaukasus hamnade nu under våren i frenetiska reträttstrider och hotades att bli inringade och avskurna av Röda armén. Eftersom målet att erövra oljekällorna i Baku hade misslyckats var slaget om Kaukasus definitivt över. Reträtten mot Berlin hade inletts. Bakom sig lämnade de ett sargat land. Hitler försökte återta initiativet på östfronten. Han beslutade sig för att sätta upp den tredje germanska pansarkåren som enbart skulle bestå av germanska frivilliga. Det skulle bli den slagkraftigaste elitenheten på hela östfronten som åter skulle vända krigslyckan. I en nybildad division, SS-division Nordland, skulle svenskarna samlas i det så kallade svenska kompaniet. De skickades på försommaren tillbaka till Tyskland för utbildning och sattes under hösten in i strid i Kroatien. En svensk fanns redan då i grannlandet Serbien. Harald Sundin, som efter ett halvårs tjänst som lägervakt i Senheim, satts in i ett stridande förband som jagade Titos partisaner. Under de hänsynslösa, smutsiga operationerna mördades civilbefolkning utan urskiljning. De flesta av dem gick ju alltid klädda i så kallade vindtygsjackor. Och under kragen, eller på axeln, då hade de en sån här axelklaffar. Då satt det alltid en liten röd stjärna på de där klaffarna. Och sen var vi ju uppe i bergen och jagade dem där. Vi åkte en patrullbil och sen fick man se till att man hittade några stycken. Man skulle inte fråga vad det var för en, utan det var bara att skjuta först. Det var ruggigt. Det tyckte inte jag om. Sex svenska soldater deserterade från kriget i Jugoslavien. Tror du att det berodde på just det att det var så smutsigt krig? Ja, det tror jag. För det var något helt... Jag tror inte på det än idag, det som hände. Arvid Johansson hade vid 1943 hamnat vid Charkov, där Röda armén nu stod i begrepp att ta stan. Han hade fått en tillbakadragen tjänst som skräddare och hade inga direkta planer på att lämna Waffen-SS. Men på Hitlers födelsedag den 20 april 1943 ordnade kompaniet en fest till Führerns ära. Alla var församlade och vapnen var omsorgsfullt borttagna så att ingen vild skottlossning i fyllan skulle äga rum. Det är då det brister för Arvid. Han har fått nog, han förolämpar Hitler och begår självmordsförsök. Och sen plötsligt så skulle
dricka sig skål för målaren, alltså för Hitler. Och då fick jag en knäpplå plötsligt. Så plötsligt och då var så, ni kan dra åt helvete med fyrar och hela hans förbrytargäng. Och så sprang jag. Alltså jag vet inte alltså något. Fick en knäpp utan vidare, det är ingenting. Och då sprang jag hem och tog fast på mitt gevär. Och så sprang jag. Och så satte jag myndigen till tidningen och tryckte av. Men precis i detsamma så, eller sekunden före så måste det varit någon som har slagit till det, så skottet är öka. Arvid arresterades och fördes till sin kompanichef som förhörde honom. Han fick ett nedslående besked. Någon tvivel om att det blev krigsrätt, det var det ingen tvivel om. Och utslaget var det heller ingen till. För det första var det ju att skymfa hela ledargarnityret och kalla dem för förbrytare. Det var ju hemskt. Och därtill självmordsförsök. Och självmordsförsök, det var jämfört med desertering. Alltså också dödsstraffbelagt. Så det kom sig, det var ingenting att tänka på, utan så var situationen. Ärendet skulle upp till regementschefen. Arvid pläderade för att han egentligen inte skulle vara på östfronten. I 2 månader gick han och väntade på sin dödsdom. Så blev han återigen kallad till sin kompanichef. Nu har jag fått besked från regementschefen. Och här ska jag öppna. Så öppnade han den. Så läste han upp. Ja. Det blev omedelbart avfart. Ett lassen. Biljett till Köpenhamn, avmästring i Köpenhamn. Arvid Johansson sändes till Köpenhamn och lämnade kriget för alltid. När han kom till Köpenhamn kunde han läsa i tidningarna att Charkov intagits av Röda armén. Hela hans förband var förintat. Harald Sundin var kvar i det förband som hade till uppdrag att bekämpa partisaner. Det finns inga dokument som styrker denna del av hans berättelse, men han uppger själv att han ville söka sig ifrån stridslinjen till någon vakttjänst i ett arbetsläger. Under våren 1943 såg han på förläggningen att man sökte vakter till olika läger. Det fanns ju en lista, om man inte trivdes med jobbet så kunde man söka andra tjänster. Stod det på listan vilka som var plats? Såg det var man kunde söka? Ja. Var sökte du vakttjänst någonstans? Treblinka. Jag är hemskt ledsen när du, men det där berör mig så illa. Vi trodde det var ett arbetsläger, men sen kom det ju tåg med personer. Och då var det tyska soldater då. De sparkade och slog mig i världskolvar och skrek och gapade. Tyvärr är det så att jag vill helst inte komma ihåg det. Det var någonting som jag inte alls trodde kunde hända i verkligheten. Fattar du vad du ser, att det är judar? Ja, tyvärr. För 9 av 10, de har den där stora gula stjärnan med 10 på. Och du var ju själv nazist också. Hur kändes det? Det kändes som att det här är sånt som inte får förekomma.